Newton 23 beräknar utan räknare, så har vi A där. Vi har 5 upphöjt till 2, adderat med 5 upphöjt till 1, adderat med 5 upphöjt till 0 för det förra. Så 5 upphöjt till 2 är 25, 5 upphöjt till 1 är 5, 5 upphöjt till 0 är 1 enligt den här lagen. Så har vi 25 plus 6 är 31. 30 plus 1 också kan ni säga. B. 7 upphöjt till 2. Så multiplicerar med 7 upphöjt till 0. Det här är vi. 7 upphöjt till 2 är 49. Multiplicerar med 1 så det blir bara 49 också. Eller ska vi förenkla? Nej, beräkna är det.